Jag heter Jenny Hammar, bor i Los Angeles. Jag har 2 barn och arbetar som frilansjournalist. Det är fullt upp om dagarna, men jag är bra på att ta vara på de stunderna jag har över. Swiss Clinics hemmabehandlingar passar väldigt bra för just det. Min favorit är Skin Renewal. Gör rent med micellar cleansing gel. Rulla fram och tillbaka med skinrollen över hela ansiktet. Rengör rollen efteråt, sen på med serum. Detta är 2 produkter som tillsammans stimulerar kollagenproduktionen. Jag älskar serum och Rejuvenating Serum är kronan på verket.